tufft alltså. Det är det. Vad är det som är tufft? Det har gått en dal. Nu har det gått upp lite när det går slakt. Ja. Ja. Vad är målet med den här turen? Att kunna åka något av åken på Osbergs nordsida. Spännande. Ja, vi ses på toppen då. Ja, gör vi. Erik har varit uppe på toppen och Daniel har dragit mig hem. Nu ser man inte toppen här, men nu packar vi ihop det.